Jag är bög. Men jag tror att jag gillar tjejer. Du gillar tjejer? Ja, jag tror det. Men då är du ju inte bög. Jag bor ihop med en kille. Sen 5 år tillbaka. Ja, men det kan man ju göra. Har ni sex med varann? Ja, fy fan. Ganska ofta också. Du kanske är bisexuell? Nej, jag gillar bara tjejer. Nej, men då är du ju straight. Nej, men alltså jag är ihop med Tito. Hur menar du? Om du gillar tjejer så är du väl straight. Nej, men jag är ju bög liksom. Jag är bög. Alltså det är bara det att jag inte gillar killar. Du tänder på tjejer. Ja. Men du lever med en man. Ja, fy fan. Påminn mig inte. En liten knubbig, hårig gubbe. Men varför gör du det om du inte tänder på honom? Ja, men det bara blev så. Men vad ska jag göra för någonting då? Vad tycker du? Och säg nu inte att jag ska göra slut, för det kan jag inte. Men om du inte älskar honom så måste du väl göra... På posten. Posten? Ja, posten. Vad gör du där? Ja, posta lite grejer. Posta lite. Post. Mm. Inga hemligheter för mig, va? Nej. Det vet du. Nej. Inga hemligheter för dig inte. Här. Jag har köpt present till dig. Ja. Tack. Öppna. Vad kort det var. Jag vill visa upp vad jag har. Ja. Du, vad är det för färg det här? Är det malva eller ockra eller vad är det för något? Brun. Det är brunt, ja. Du, ska vi köra modevisning, Tito? Vi kör modevisning. Ja. Tada! Kom nu. Det ska vara lite mysigt här i soffan. Jag har kamera. Ja, gärna. Men du, paketet? Paketet? Ja. Det här är paketet. Kom. Det där? Nej, på post. Det är på posten. Jag måste kolla att det har kommit rätt. Kom! Nej! Det här kommer att komma rätt! Kom nu, älskling! Vad var det du ville berätta för oss? Ska ni gifta er? Nej. Va? Nej, det ska vi inte. Mamma, pappa... Syran, det är svårt det här. Har du fått liv? Nej. Ja, det gör inget. Nej, absolut inte. Jag kan hjälpa dig med bromsmedicin. Nej, men alltså, sluta nu. Det är inte det. Jag har inte HIV. Det här är... Åh, gud. Det här är ännu svårare att säga. Jag är straight. Ja. Nu är det bara så att det går inte att göra något åt, utan jag gillar tjejer och så är det. Men Benjamin... Vad fan är det du säger?
Att jag gillar tjejer, jag... Men det är ju Benjamin här ändå, eller hur? Det är ju samma... Så... Jag... Nu vill du ligga med mig. Nej, men... Äckel! Men du, jag... du håller dina perversa händer borta från henne. Men vad då perversa? Jag är ju... Det är ju samma händer som jag hade för 5 minuter sedan. Hur länge har du hållit på att smyga med det här? Jag har inte smugit. Jag har känt på mig det här ett tag, men... Det är först nu jag har blivit säker, så att... Så nu tänker du bara snuska med tjejer? Helt öppet? Vad tror du grannarna kommer att säga? Och de på jobbet? Vad tror du de tänker när de får höra att vi inte har någon bög i familjen längre? Ut i mitt hus! Jag har ingen son längre. Jag bara skoja! Det är klart jag är bög. Och du din... Kom hit! Ja. Ja. Var det bara på skoj? Ja, det var på skoj det här. Jag gick på det. Ja. Jenny! Ja. Jenny! Ja. Det var bara på skoj. Ja. Han är bög. Jag är bög. Åh, grattis. Ja. Åh, vad skönt. Ja. Ja. Tack, tack. Just love me, I wanna know. How can I tell if you love me so? Is it in his eyes? Oh no, you'll be deceived. Is it in his eyes? Oh no, you'll make believe if you wanna know. If he loves you so, it's in his kiss. That's where it is. Oh yeah, or is it in his face? Oh no, it's just his charm. In his one embrace. Oh no, that's just his arm. If you wanna know. If he loves you so, it's in his kiss. That's where it is. Oh, it's in his kiss. That's where it is. Oh, kiss him and squeeze him tight. Vad håller du på med? Men vi är inte 14 längre för fan, bara för att vi hoppar ut sitta bredvid varann. Du måste berätta det för Tito. Jag vet. Du vill väl inte leva hela livet med en man som du inte älskar? Jag ska säga det. Och du menar det också? Ja, jag menar det. Nu ska jag säga det. Nu är jag så jävla trött med skiten. Nu ska han få höra det. Tack. Hej Tito. Nu måste jag prata med dig om en sak. Ja, visst. Och då? Jag har börjat ta teaterlektioner och då har jag en text här som jag undrar. Jag har fått läxa på den. Då tänkte jag höra om du skulle kunna läsa emot repliker. Ja, det kan jag väl. Jag hatar dig. Vad tråkigt. Sånt är livet. Du är äcklig och jag vill lämna dig. Ja, det är nog bäst för dig. Mm. Och så är det jag då. Jag är inte bög. Hör du det? Jag är inte bög. Jag förstår. Åh, gud vad skönt. Det där var skönt att få prata ut. Tack. Tack, Tito. Älskling. Älskling. Kom in. Jag badar! Men du kan bada sen. Jag har en överraskning. Ja, men jag badar nu! Jag har precis sett upp badvatten och så. Okej. Okay. Mm. Vad mysigt. Ja, det är mysigt. Men du, jag kommer sen. Jag vill bada nu. Jag känner mig lite grisig och sådär. Ja, visst. Mm. Bada nu. Mm. Jag kan komma till dig. Nej, men Tito. Ja. Ja, men så kan jag läsa dig. Jag har... Tack och så. Snälla, Tito. Vad ska du göra nu för att säga? Jag vill gubba. Vad ska jag? Vad mysigt du är. Ja, det är mysigt. Vad är det? Tito. Tito. Det är dobbidå nu. Det är dobbidå. Kom, läs.
Har du testat spraydate? Ha, skål då. Mm. Skål, skål. Ja, så du har också blivit singel då? Ja, snart. Snart? Ja, snart en vecka nu är det. Oj. Ja, ungefär. Det var inte så mycket. Nej. Vad var det? Varför tog du slut då? Ja, jag vet inte. Jag tände inte på min kille längre. Min kille? Vad sa du? Nej, men du sa din kille. Kille? Mm. Du sa kille. Nej, jag sa... lille tjej, sa jag. Ja, men, skulle jag säga, min lille tjej. Hon är så jävla kort, min tjej. Det är därför jag inte tänder på henne längre. Nu. För att hon var liten? Eller? Ja, precis. Hon är ju en och... Och 40 bara. I högklackat. Oj. Det lilla svinet. Oj. Oh. Skål, stoppa. Ta sönder ditt paraply. Ja, gud. Jag är... Men, jaha. Ja. Vad ska vi göra sen då, tycker du? Ja. Jag vet inte, vi kan väl... Ja, gud, jag är så ovan vid det här. Ja, jag med. Jag är lite nervös. Men, ja. Alltså, annars, jag bor ganska nära här. Ja. Skulle du kunna ta ett glas vin hos mig eller något? Ja. Kanske? Ja, jättegärna. Ja, jättegärna. Ja, vad kul. För Tito är hemma nu, så att vi... Tito, har du hund? Precis. En liten äcklig, hårig sak som är hemma och suger. På det mesta. Så vi har väl inte ha med honom att göra längre, den där lilla skithunden. Så att nu... Ja. Jag har också haft hund. Det är lite jobbigt när de hårar mycket. Ja, fy fan. Mm. Jag hatar bögar. Böghundar. Jag hatar böghundar som... knullar på varandra. Det är äckligt, tycker jag. Ja. Men, ja. Men vad var det som gick snett då i ditt förra förhållande? Det var väl att jag var hon liksom och fick ta jämt. Det var... Ta? Ja... Ja, ta... Ta skiten? Ja, skiten. Okej. Städa, diska... Svabba, suga och allt det där. Usch, ja. Jag hatar också dammsugan. Nu har vi någonting gemensamt. Skål. Skål. Och du är vacker. Du är så otroligt tjejig. Tack. Ja, men du är verkligen som en tjej. Tack så mycket. Har du... Förlåt. Vad skulle du säga för något? Nej, jag... Det är så fint. Tycker du det? Mm. Tänder du på killar? Mm. Jag tänder på tjejer. Vad bra. Ja. Förlåt Maja, förlåt, det var inte meningen. Nej, det är lugnt. Åh gud vad jag har gjort med det, förlåt. Men det är lugnt. Hjälp. Har du vaxat dig? Oj, ja.
Ja, ja. Ja, ja. Oj. Det var ju borta här nere. Det är någon som har vaxat mig här. Oj. Det var konstigt. Det var ju där i morse. Ja. Ja, ja. Ja, skitsamma. Det är ju bara lite hår. Visst. Det är ju... Men det är lugnt. Det är... Jag är ju samma person ändå, även om jag har vaxat mig. Ja, det är klart. Det är... Eller känns det konstigt? Nej, det är inte konstigt. Känns det som värsta bögen nu, eller? Nej, det gör det inte. Nej. Känns det som en äcklig bög? Nej. Inte? Inte alls. Varför skulle jag göra det? Ja, för att jag... Åh, gud vad gott. Men, vad säger du? Ska vi knulla? Absolut, det kan vi göra. Jättegärna. Åh. Kom igen, gumman. Kör på. Tryck på. Benjamin, vad är det, Maja? Förlåt, vill du inte? Jo. Förlåt. Visst, men jag tänkte... Förlåt, gud vad jag känner mig dum. Jag trodde du ville ha lite röv och så har jag gjort bort mig nu. Nej, jag visste... Förlåt, jag visste inte, men visste bara... Vill du ta lite stopp först? Ska jag börja trycka på dig så kan vi ju ta mig sen. Nej, det är bra. Vill du? Vi kanske bara ska prata lite. Absolut. Mm. Ja, vad fan ska vi knulla för? Det får man ändå nog av hemma. Oho. Kom. Sätt dig här. Ja. Kom nu. Ja. Hyrde du porrfilm? Ja, jag hyrde lite porr här. Ja. Bra. Heteropor? Ja, alltså, de har ju så dåligt sortiment där, va? Så att jag, men jag tänkte vi kan ju hålla för tjejerna och kolla på killarna bara. Lesbian warriors. Oj då. Ja, men då får vi hålla för mycket. Nej, men du säger ju själv att du inte vill ha sex med honom. Ja, men vad fan ska jag göra? Vi bor ju ihop. Han har inte rätt i din kropp för det. Ja, men det vet ju inte han om. Du måste visa att du inte vill det. Måste jag? Ja. Och var tydlig. Ja. Hej. Hej. God natt. Vad är det? Nej, men jag fryser. Så det är jättekallt. Jag kan värma dig. Nej, men vet du, det är precis lagom temperatur nu, så att det är perfekt. Oj då. Kinky. Vadå menar du? Ligg still. Ligg still. Vad, Tito? Vänta. Hörru. Tito. Tito, vad gör du nu? Tito! Ligg still, älskling. Hur det är? Vänta. Tack för det rådet. Han satte på mig i 4 timmar. Jag är ju sårsalv ända upp i magsäcken. Aj. Benjamin, kom nu. Det är min farsa. Det är min farsa. Kom nu. Kom.
Det är gubben som tafsar på mig! Du. Vet du vad klockan är? Du. Min är halv. Ge mig handen. Ge mig handen! Ja, hej, hej. Benjamin heter jag. Ja. Du är galen. Såg du vad han gjorde? Han är bög. Någon gång måste du säga det. Ja, men tänk om jag inte är hetero. Det är kanske bara något som jag har fått för mig för att jag inte pallar närhet och sådär. Hur tänker du då? Ja, nej, men jag tänker att jag har ju faktiskt inte provat att vara bög fullt ut. Alltså ordentligt, riktig hård bög. Alltså jag kanske är ledbög. Ska du ha en halv meter gjutjärn i avgångsröret, din lilla fjolla? Va? Du, vad har du gjort? Har du klätt ut dig? Har du aldrig sett en man förut, va? Har du inte det? Vad har du varit med för små jävla slappa köttflöjter? Va? Jag ska ta och plöja upp den jävel som är min turboladdad jävla plog. Detaljningsplog i arslet på dig, din lilla jävla bordjävel. Ta inte så jävla mjukt i mig. Älskling. Hårt! Ja. Vi ska ha gäster snart. Jaha, jag kom hit med den bara. Jag har punkten räcker. Kom in. Åh, kul. Var är Benjamin ikväll? Benjamin. Var är rövmödisarna? Jaha, där är ni. Nu jävlar är det jaktsäsong och jag har laddat min hagelbössa med lite dumdumkulor. Hoppas ni har flytspacken med, för sen ska jag borra upp era jävla avlopp så man kan köra en långtradare i arslet. Har ni aldrig sett en bög förut? Vi går och sätter oss. Ja, passa på och sitt, för sen kommer jag köra en X2000 mellan arslet och halsmandlarna. Så passa på och njut och sitta. Du, vet vad jag drömmer om ibland? Tänk åka på motorcykelsemester i Europa. Med jävla 1200 kubikar mellan benen. Gillar du motorcyklar? Jag älskar motorcyklar. Ja, men vilken frihet. Hej, hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Det var länge sedan. Länge sedan var det, hej. Tito? Tito, ja. Han är, var det han? Han är... Tito, var det han? Tito, var det Tito? Han är och pissar en buske där borta. Han är lite lös nu, så han springer runt i parken lite. Hej, hej! Hej! Nu kommer jag. Bortsflata. Nej, bara bögjävlar. De håller på så där jämt och kör med mig. Tycker det är kul att fjamsa. Jag tänkte att vi ska ha barn. Du och jag ska ha barn. Vill du ha barn med mig? Mm. Men hon säger inte att du är min kille. Hon tror att jag är straight. Men vem är jag då? Min revisor. Herr Maja, det här är min lilla... äckliga revisor. Hej. Hej Maja. Maja, det var hej. Jag heter Tito. Maja, hej. Jag är Benjamins äckliga revisor. Mm. Min lilla äckliga, tjocka, lilla skitrevisor är det här. Det är precis vad det är. Hörru, stå inte här och var tjock din jävla bögrevisor. Jag vill ju vara med Maja nu, för fan. Fattar du inte det? Jag älskar ju fitta. Fattar du det? Jag vill ha fitta nu! Jävla rövpendlare. Fan, gå och dra. Du är äcklig. Stick! Hej då, Maja.
Hej då, trevligt att träffas. Tack detsamma. Varför sa du sådär? Nej, men han vill ligga med mig. Vill han ligga med dig? Ja. Din revisor? Ja, jag har glömt att lämna in årsredovisningen. Hej, älskling. Hej. Hej. Res dig upp. Ja. Ja. Blunda. Ja. Mm. Öppna paketet. Okej, men då får vi fort i så fall, för nu... Inte jag... det paketet. Det här. Jaha. Men du, men vet du, jag har inget till dig, så att behåll det där, för jag... Öppna! Ja, ja. Ja. Benjamin, vet du vem jag har träffat? Har du träffat någon? Nej, men vad roligt, grattis! Vem då? En präst. Har du börjat knulla en präst nu? Nej, en präst som kan viga oss. Vad med viga oss? Nej, fy fan! Va? Fy fan, vad vacker ring. Åh. Vill du gifta dig med mig? Ja, men jag kan inte. Varför inte? Nej. För att jag... vill gifta mig i kyrkan om jag ska gifta mig. Så det går, och det får ju inte vi. Vi är bögar. Jo, så... i Danmark. Ja, Danmark, ja. Men... men jag är så dålig på danska, va? Så att jag tänker, om jag inte förstår vad de säger, så säger jag ja till fel person, och så åker jag hem gift med någon jävla tjock abedissa med pattar, och det... Det är en svensk präst. Ja. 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 Kan man ju tänka ja då, men nu när vi pratar om det, så känner jag att jag är väldigt kristen, och jag känner att om vi gifter oss, då kan inte vi leva i synd och knulla som bögar, utan då är det slut knullat. Vi behöver inte knulla med varandra. Ah, det finns ju annat vi kan göra. Du vet. Gud, jag älskar dig. Du har sagt det massa. Säg inte det för mycket, för då blir det så tomt. Hur går det med att göra slut? Jo, vi ska gifta oss. Hur gick det till? Jag tänkte så här, att är det inte så att man som gift ligger mindre med varandra? Eller hur? Ibland ligger ju inte gift alls med varandra, eller hur? Och då tänkte jag att det kanske inte är så dumt att gifta sig. Det känns jävligt rätt nu. Eller? Hej. Ja. Du, nu vet du, jag kom på nu. Att jag har glömt ringen här. Jag tog av mig den när jag diskade, så att den inte skulle bli blöt. Det är okej. Du, tomaterna ska vi se. Tomater måste jag ju hacka. Var har jag lagt dem nu då? Har vi... Vi letar efter tillsammans. Nu, jag ska, kanske ska kolla i hallen efter tomaterna. Jag ska göra det. Annars köper jag nya om de är slut.
grattis! Till vadå? Vi ska ju gifta er. Jaha, alltså det, jaha den grejen. Just det. Alltså det, vi får se hur det blir med det där. För att danskarna är ju så struliga, va? Och Tito vill ju ha sin frihet. Och vi ska gifta oss. Ja, ja, vi ska gifta oss ska vi göra. Denmark, here we come. Eller hur? Danmark ska ha räv. Danmark ska ha räv. Du menar kuk? Kuk, ja. Danmark ska ha kuk. Tito, nu kom in så går jag ut. Ja, jag ska köpa tomater. Nej, men det kanske är bra att vi gifter oss. Då blir det ju tydligare när man sen skiljer sig. Alltså annars blir det bara så att man flyttar isär och småknullar lite grann efter så där. Så jag tänker att det är bättre att gifta sig nu. Tito, ska vi öva igen eller? Jag tycker det känns ju jättebra det här måste jag säga. Den här danska prästen är ju kanon alltså. Benjamin, det här går inte. Nej, jag vet det. Du måste ju byta om till frack. Jag menar, vi kan inte gifta oss. Nu förstår inte jag. Vad menar du? Att... Jag har träffat en annan. Jaha. Träffat alltså, träffat hur då menar du? Alltså, har du träffat på stan goddag eller har du träffat och knullat med? Träffat, knulla. Och nu skämtar du med mig va? Eller du, eller hur? Du nu driver du med mig va? Du kan ju, har du träffat någon? Skojar du med mig? Du har träffat någon? Vem då? Prästen. Du. Snälla. Benjamin. Men hej med dig Benjamin, det var hyggligt att möta dig. Mm. Hej då Tito, vi kör hårt. Nu, äntligen är vi ensamma. En dansk prins. För Patricia. Ja. Benjamin, va? Ja. Mm. Just det. Vi ska visst bli grannar. Jaha, ja. Trevligt med en bög i huset. Är du ihop med Tito fortfarande? Nej. Det är slut. Mm. Jaha. Mm. Ja. Vem är det där, då? Det är min... revisor. Ja, hon är lite kåt. Förlåt. Tänk på en välkomstfärg någon kväll. Ja.